vi jättebra. Och så kommer Jard och sjunger vackert för oss. Och den här kan man göra rörelser till också, den här sången. Det är inte dåligt. Jag ser här, nu börjar vi snart. Då kör vi då, va? Det är lilla ljus snart. Varsågoda. Det är lilla ljus snart.